Motiveringen lyder: det är med stort engagemang som årets stipendiat har visat på mycket god problemlösningsförmåga och kunskaper inom ingenjörsteknik. Hon är därför den utvalda kandidaten att projektleda vattenarbetet i Kambodja under hösten 2013 tillsammans med ActionAid. Grattis, Anna. Jag läser till civilingenjör i miljö- och vattenteknik här vid Uppsala universitet och SLU. Och är även engagerad i föreningen Sustainergies som sammanför studenter och företag inom hållbar utveckling. Kan du berätta om varför du sökte Discovery-stipendiet? Jag tyckte det lät som ett jättespännande projekt att som student få komma till ett utvecklingsland och hjälpa till i ett sånt här projekt, och det är väl även något som jag skulle kunna tänka mig att göra i framtiden, så därför kändes det väldigt roligt om man skulle få göra det. Ja. Vad är dina tankar om att åka till Kambodja och jobba där? Det ska bli jättespännande att få komma dit och verkligen se hur det ser ut, för än så länge är det väldigt bara en jättegrov uppfattning om hur det ser ut och vad problemet är och så det ska bli väldigt spännande att få komma dit och se hur det verkligen är på plats. Och få träffa alla människor där och så, för det är en minst lika viktig del att få träffa dem och höra deras historia och så för att kunna hjälpa till. Vad vill du göra i ditt framtida arbetsliv då? Vad har du för tankar och mål och om framtiden? Alltså en dröm är väl att få komma ut och jobba med vattenprojekt i världen liknande det här, men också men att få jobba brett med miljöfrågor och inom hållbar utveckling.